1106. Vi har A, B, C, D, E, F. Oj, 6 stycken ska vi titta. Vi börjar med A. Så 3 minus 5, varm. Och sen blev det kallt. Så har vi negativ 2. Det blev kallare då än från början. Okay. Och sen B. Så har vi negativ 3. Det är kallt redan och det är ännu kallare. Så vi gör det jättekallt. C. Negativ 3, det är kallt redan. Plus 5, det blir varmare. Så får vi lite varmare. D. Har vi negativ 8 plus 2. Jag ska sätta bort den. Plus 2 ska det vara plus 2. Alltså negativ, det blir varmare. Lite bara. Inte så mycket. E. Det är lite varmt. Det blir mycket kallare. Så blir det kallt. Ser ni att D och E är exakt samma? Positiv 2, positiv 2. Negativ 8, negativ 8. Så får man samma svar. F. Kallt, ännu kallare, det är riktigt vinter, negativ 10.